Hej och välkomna till en ny video på min kanal. Idag är det långfredagen och jag har tagit mig till Norrköping där vi ska bo över helgen idag. Och imorgon är det stigtomtakavlen, på söndag är det kolmårdsmeden och på måndag är det kolmårdskavlen. Så en riktigt fullspäckad helg med två stafetter och en individuell tävling. Men nu har vi käkat mat, lite pastasallad. Men jag ska nu bege mig ut med Jimmy på en liten jogg. Som ni har väntat efter mig. Ni har glömt att kommentera. Då kommer jag inte tillbaka. Då vill jag fatta vara med. Så släng in en kommentar. Ja, vad ska ni göra nu då? Nu ska vi ut på en nattäventyr på Stigtomta. De hårda killarna springer på natten. De mjuka på dagen. Som Hugo då till exempel. Han springer på dagen imorgon. Just det. Så är det. Ja. Nu kör vi. Ja. Ja, som ni hörde så ska löparna dra nu. Jag bestämde mig för att stanna här i boendet och kolla på sändningen. Så kommer jag i säng i bra tid också. Men vi lyckas till alla tre lag idag. Hoppas alla springer bra. Det kommer gå jävligt bra för oss. Kommer antagligen vinna. Hur kommer ni spela? Vi ska spöa alla. Och Tuna. Jag kommer åka på stryk. Ja, nu har vi suttit där ganska länge och väntat på Ludde. Han verkar ta på gång. Klockan är, han har 20 sekunder på sig nu. På att komma på utsatt tid. Riktigt jävla dåligt. Vi får se om han kommer. Han har ju fortfarande 10 sekunder på sig. Ja, nu var han fel. Nu går jag. Då är det dags för mig att sätta mig till rätta och ta upp sändningen. Men det är också dags för sträcka 3 att åka till tävlingen. Lycka till, Filip. Tack. Ska vi göra det? Ja. Det är bra att kolla på dagens film. Och kollat på livesändningen. Hayek sprang väldigt bra, 22 sekunder efter på första sträckan. Dag sprang också bra och Lunkan med. Så det är jäkligt bra med en god start för alla malungslag. Men nu ska jag sova, så jag är utvilad imorgon. Så vi får helt enkelt vakna upp imorgon med resultatet. Vi hoppas att det går väldigt bra på sträcka 2 och 3 också. Då har det blivit morgon här. Har just varit och ätit lite gröt. Nu ska jag dra och byta om och så ska vi alldeles strax dra till tävlingen.
Igår efter jag har gått och lagt mig så Rickard sprang kanske inte riktigt så bra som man kan ha önskat, men Filip sprang ändå helt okej. Okay. Så idag går jag ut med Adrien samtidigt ungefär 11-12 minuter efter täten. Då har jag bytt om och gjort mig i ordning och nu ska vi åka till tävling. Då är jag ute på TC och värmer upp. Det är bara 30 minuter kvar till start. Riktigt taggad. Det ska bli kul och jag hoppas att jag kan springa snabbt idag. Så en liten bom. Minsta. Snyggt. Ni höll ihop. Jag studerade löparna. Det gick ifrån. Och det är inskolning som är den sista klassen som startar. Och det är 20 över 10. Den sista. Startar också uppe där. Så då var de i kraften. Okay. Vid markans. Men då var du stark då. Ja, jag hade kul att få mäta mig på lite länge säkert. För jag var pigg hela vägen. Ja, men det är bra. Då vet vi det. Hur var det för dig, Adrien? How was it for you? Yeah, that's fine. Yeah. We were in a pack, so yeah. I tried to keep up with the guys. Yeah, you did it well. Yeah, it was quite of a speed for me, but yeah. I managed to keep it. Yeah, nice. Let's Stina! Jättebra! Snyggt jobbat! Då har jag kommit i mål för en stund sen och jag måste säga att det gick väldigt bra på min sträcka. Jag gjorde några små missar men jag tog in 2 minuter på täten, så det är jag väldigt nöjd med. Sen på andra sträckan, Oskar, tror han gjorde några missar för han tappade en del. Men nu är John ute på sista, vi får hoppas att han springer riktigt bra och vi slutar på en bra placering. Jättebra! Real good leg! Push! Härligt! Bra jobbat, Elin! Härligt, Elin! Vad stark du är! Grymt! Bra jobb! Härligt, Adam! Bra jobb! Go, go! Jag börjar nu! Bra jalla! Jättetorin! Kom igen nu! Härligt! Jag börjar nu! Jag börjar nu! Härligt! Femma! Ja, kämtar han! Han kommer! Jobba, Femma! Bra, Femma! Snäck! Jobbat. Du har inte gjort illa dig. Ja, jag styrkade foten. På slutet. Nej. Och sen missade jag så jävla mycket. Nej. Jo. Nya härligt. Tag imorgon. Det gick bra bitvis, men så gjorde jag några jävla skitmissar. Ja. Jo. Får se om jag kan springa imorgon. Uff. Stigtomtakavlen efter några
väldigt bra och några lite sämre lopp. Ska vi nu åka hem? Tror vi slutade runt en 15:e plats. Men nu nya tag, imorgon är det Kolmårdsmeden för mig i alla fall. Lite lunch och chillande vid boendet. Så jag är nu ute på ett eftermiddagspass här vid Lilla Älgsjön. Och det var några år sedan jag sprang här, men det är riktigt fint. Det är lite gammal hederlig kolmårdsterräng. Så springer en bana på ungefär 5 kilometer. Njuter galet mycket. Sen så ska jag åka hem och så tänkte vi käka på någon pizzeria eller liknande ikväll. Mycket pizza blir det. Det är gott. Lilla pizza. Så jävla gött. Tack. Nu har vi varit och käkat. Nu är vi på väg hem. Jag tog en sån här boj. De är jävligt snabba har vi med. Mot den här Bolt som Hugo sjunger. Han har ingen chans att hänga med. Han tog han. Jag åker ifrån Jonas med min Bolt. Och det är grönt, det är grönt. Man har ingen chans. Vad sa du? Vad sa du? Åh, fy fan vad trött jag är nu. Nu är det dags att lägga sig. Godnatt. Då har det blivit morgon här och det är dags för Kolmårdsmeden. Jag hittar tyvärr inte min pinne, får hoppas att den kommer fram, men jag lånar Filips så länge eftersom han inte ska tävla idag. Nu har jag kommit i mål från Meden och det gick bra idag, förutom första kontrollen som jag missade nästan 2 minuter på. Men jag känner mig väldigt stark, så det var skönt. Men vi har fortfarande löpare i Malung som inte har stuckit i start. Det är ganska uttöjt startfält idag. Vad säger du om dagen som kommer? Ja, nu kommer det bli spännande. Jag kom precis hit till tävlingen. Och jag fick åka Saab-bil, så det var ju riktigt fint. Och sen så åkte jag med en norsk och en tysk. Och då gav de mig smeknamnet Bellman. Jag vet inte varför. Men så jag kommer springa som Bellman i skogen idag. Sådär. Ja, men vad har du för taktik då idag på medelstansen? Ja, vi fortsätter i Hårsö. Nej, nu ska jag fokusera på kartan. Och nu har vi en ny fyra i första radion. Hyfsat. Det är Håvard Santa Ismo som yes. Ja, men vi lyckas till Jonas. Jag hoppas att han springer riktigt bra idag. Så ska jag alldeles strax dra hemåt.
då är man från tävlingen och har duschat och ska gå och äta lite mat nu. Och det verkar som att jag kommer sluta på runt en 20:e plats. Jag måste säga att det är väldigt bra för att ha gjort mellan 1,5 och 2 minuters boom på första kontrollen. Det var starkt av mig att komma tillbaka in i loppet. Och jag kände mig väldigt stark fysiskt. Så det var väldigt skönt. Så jag är väldigt taggad på att springa Kolmårdskavlen imorgon. Och få visa att jag kan springa bra där också. Men nu ska jag som sagt gå och käka lite. Nu har vi kommit tillbaka. Jag var tillbaka ganska länge från tävlingen. Jävlar vilket lopp jag gjorde då. Berätta mer. Ja, det, jag körde min taktik. Och det funkar. Så det var jävligt gött. Ja. Och Hugo sa till att det skulle gå in i bubblan. Så jag ramlade in i en bubbla. Och så rullade jag runt den hela vägen in i mål. Ja. Det var en god känsla. Jävligt. Så vi tar med oss den känslan till imorgon helt enkelt. Imorgon är det kabel. Imorgon är det kabel. Då gäller det. Då gäller det. Då gäller det att vi springer bra. 90% allihop. Så kommer vi sluta på en riktigt bra plats. Ja. Det är nästan för lätt. Men nu är vi ute och kör en kvällsrunda i folkparken. Det är härligt. Fint väder och fina ben. Klockan 7 ska vi käka lite mat. Och vad har du gjort idag? Innan du rätta. Filmat har jag filmat. Filmat bingo. Den hemliga videon. Ja, som inte är så hemlig längre. Det går inget för dig på det. Nej, inget. Hej då. Vloggen. Nu har vi kommit tillbaka från löpturen. Det blev 6,5 kilometer. Men nu ska vi gå och hjälpa Katarina med maten så det blir färdigt och så alla blir glada. Hey! Nu är vi tillbaka i vårt underbara rum här efter att ha ätit lite köttfärsgryta med ris. Det var gott. Sen har vi haft ett litet möte för att snacka igenom hur vi ska gå tillväga för att springa så bra som möjligt imorgon. Men nu tänkte vi bara käka lite chips, varva ner och sen är det läggdags. Så vi syns helt enkelt imorgon. Då har det blivit morgon på sista dagen för den här påskhelgen. Under natten har det tyvärr blivit lite omkastningar så Hayek ska inte springa. Han känner sig lite dålig så därför har Oskar gått upp på första sträckan i första laget och sen blir jag på andra sträckan, Fille på tredje och John på sista. Och sen har vi också ett andra och ett tredje lag. Så jag har nyss varit och käkat lite frukost. Nu ska jag packa i ordning mina sista grejer så ska vi dra till tävlingen. Då har starten i herrar 17 gått för ungefär 20 minuter sedan. Och Oskar har varit vid första radion. Ungefär 1,5 minut efter en ganska stor och god klunga. Det verkar som att det är tre pers som har dragit ifrån lite. Så det ser bra ut. Men nu ska jag fortsätta värma upp. Och verkligen gå in i bubblan. Så får jag hoppas att det går riktigt bra idag. Bra Hugo! Kom igen Hugo! Hela vägen! Hela vägen! Hela vägen ny Fille! Bra!
då var jag i mål för ett tag sedan och det gick faktiskt väldigt bra. Jag gjorde bara en liten miss på ungefär 20 sekunder. Jag känner mig kanske lite seg med två tävlingar i benen. Men jag måste ändå säga att det var ett väldigt bra stafett lopp och jag tror jag tappade ungefär 1,5 minut på täten, så det är jäkligt bra. Men nu joggar jag ner lite och ska alldeles strax ta i mål Filip Wadsten på tredje sträckan. Vi får hoppas att han går lika bra. Då kom John i mål för ett tag sen och han gjorde en bra sträcka fram till typ tredje sista som han gjorde en 3-minutersbom. Vi hade ett tag vittring på en topp 10-plats men jag tror vi slutade på någonstans 16 där någonstans. Så det är ändå godkänt. Jag är som sagt väldigt nöjd med mitt lopp. Här vid Jonas också kanske kan berätta om sitt lopp. Nej, men det är bra. Det var ju riktigt trötta ben hela vägen. Framförallt i början, sen blev det lite bättre. Ja. Så kom Saltan i kapp mig. Då fick jag lite drag där. Jävligt schysst. Trevligt. Ja, men nu är den här helgen slut. Det har varit en riktigt rolig helg. Men vi avslutade med en liten bom kan man säga. Vi gick till alla olika parkeringar. Utan den vi skulle till. Ja, se fel parkering. Så nu står vi här och väntar. Vi har droppat alla väskor och Linus på väg till bilen. Men det var som sagt allt för den här videon. Om ni tyckte den var bra, glöm inte att likea, prenumerera och trycka i klockan. Så syns vi. En liten like. Vad ska man göra mer? Vad sa du? Man ska ge en liten like. Ja, ni hörde. Så syns vi i nästa video.